Vad bra att du kom. Jag håller på att göra en vattenledning. Men du har ju vatten. Inte i badkaret. Har du badkar, Björn? Ja, jag ska göra i gömfacket. Jaha. Ja. Vad piffigt. Ja, visst. Ja, har du gjort någon ritning då, eller? Jag har den här. Ja. Jaha, vad kan jag göra någonting? Ja, du kan... Du kan hålla i röret. Ja. Så jag kan... Oj, försiktigt. Ja. Håll i röret här. Jaha. Så att jag kan måtta. Så jag vet vad jag ska skarva. Jaha. Ska du ha... Jassi. Ratt. Sådär. Ja. Oj. Håll stilla nu bara så att jag kan... Ja, men jag kan måtta ordentligt. Ja, jag försöker hålla stilla. Så. Sänk lite. Mm. Inte hela röret. På det här framme. Ja. Så jag får lutningen. Mm. Just det. Så, stilla nu. Ja. Så där. Just det, då är det klart. Ja. Men har det stått så där hela tiden? Det är så tungt. Men då får jag ju göra om alltihop igen. Hopp. Ja. Håll i ordentligt nu så blir det snart klart. Mm, det är tungt. Ja, men sjung en sån. Sjung så känner du inte hur tungt det är. Ja. När jag var en ung caballero, jag spelte i Rio de Janeiro. Stopp, Molly. Du guppar ju på röret. Du måste hålla stilla. Sjung inte. Nej. Mm. Du kan sjunga inuti. Nej, det kan jag. Jag sjunger sen. Mm. Håll så där nu. Jag är snart klar. Så jag vet var jag ska sätta stöttan. Mm. Där. Då är det klart. Ja. Jag släpper ner det försiktigt. Ja, men armarna vill inte längre. Du kan göra stöttan. Ja. Ta de där brädlapparna där. Ha. Och så ska den vara så där. Så här. Ja. Som ett kryss, du vet. Jaha, som ett kryss. Ta den. Jag ska hämta flera rör. Jaha, som ett kryss. Jaha. Ja. Där kanske. Kryss. Oj. Den här tog det bli...
Den här tror det blir bra. Fast, ja. Fast nu tittar vi på en film. Ja. Du får välja. Loranga. Ja. Ja, jag har heller aldrig förstått det där med arbete, Molly. Ja, jag har ju följt upp med att göra här. Så, där, det här blir väl bra. Va? Men, det här går ju inte. Det här röret är ju alldeles för tunt, Molly. Vattnet kommer ju bara rinna ut hela tiden på golvet. Det går inte. Det blir inget badkar, Molly. Men sätt dem tvärtom. Tvärtom? Ja, men det blir inte tätt i alla fall. Ja, visst, men om det är tunna röret där uppe och det tjocka där nere, så rinner ju vattnet neråt. Det gör ju ingenting. Men det var ju det jag hade tänkt också. Ja. Ja. Och håll i där. Ja. Där. Där. Oj. Hoppsa. Sådär. Sådär då. Ja. Då sätter jag på vattnet. Ja. Men Björne! Va? Du kan ju inte sätta på vattnet, det här är ju inget badkar! Det kommer ju rinna rakt genom golvet! Ja, men jag vill ju att det ska stanna kvar där. Ja, men då måste du ha en balja i där eller någonting. Ja, men jag vill inte ha någon balja. Nej, men vi ska nog hitta på något. Nej, inte jag. Jag ska titta på en film nu. Bläckfisken Ferdinand. Det här är Ferdinand. Bläckfisken. Han bor långt härifrån, djupt nere i Röda havet. Han kom ur ett sånt här ägg. Och när han var 1 år gammal rymdes han fortfarande i en läskedrycksburk. Nu har han för länge sedan firat sin 3-årsdag och blivit vuxen. På armarna har han 100-tals sugskålar som han kan hålla sig fast med överallt. Och när han simmar sprutar han ut vatten genom den här tratten. Han har 8 armar, eller ben om man så vill. Och därför kallas han också för octopus. Hans bostad är ett gammalt bildäck.